Det är tidig morgon på hotellet och de flesta är redan uppe. Men det är tydligt att nattens dramatik har satt sina spår. Nej, alltså jag mår illa, typ jag har ont i magen, jag har ont i halsen, alltså jag har ont i hela kroppen. Men av alla grupper så är det kanske det här gänget som haft det svårast. Kan du sova något? Man hade nog fått mer sömn ifall vi inte hade haft lite problems. Ja, dramakvällen. Igår när gruppmomentet drog igång på hotellet blev pressen och stressen påtaglig för flickfavoriten Edgar. Känns så där. Vet inte om man har valt rätt. När får vi veta vad som händer? Nej, jag har ingen aning. Vad händer? Edgar. Det är bara inget för mig, liksom. Seriöst alltså? Så du väljer att lämna? Jag lämnar. Nej. Ja, alltså det är ditt, det är ditt. Känner du att, ja, att du vill det så... Ja, men det är ditt. Nej, men... Alltså jag tror på er. Jag kommer heja på er. Alltså, best of luck. Alltså, jag tror ni klarar det. Vi gruppkramas istället. Det är tråkigt, men... Så är det. Oh. Man får hoppas att han inte ångrar sig nu när han vaknar. Det hoppas jag fan att han gör lite grann. Nej! Lite! Alltså. Vi är inte riktigt färdiga än med arret, typ. Alltså det känns så här i magen bara, jag vet inte. Jag har typ ingen känsla än. Jag menar, hur många gånger har Michael Jackson varit tvungen att börja om mitt i natten, liksom? Ja, Edgars avhopp i natt satte gruppen i en knivig sits som de måste lösa. Jag tror de kommer att typ ha förståelse att vi fick börja om liksom mitt i natten. Så att de kanske tänker, ja men de gjorde det bästa situationen liksom. Ja, vi får hoppas det. Ja, det gäller att hålla humöret uppe när det blåser. Nu kör vi. Jag fattar inte hur jag orkar vara så här käck på.